Radicevic har tagit vägen, det vet vi. Hon kommer med bollen här. Och då räddar Buntsen. Men vi måste ta returen! Åh, vad tråkigt med en sån fin räddning. Ja! Fantastiskt fin räddning av CBHs Johanna Buntsen. Men den måste ju Jenny Alm ta sen när bollen är lös. Här går hon då på att armen, hon är uppe med både arm och ben emot det kryss som hon söker. Och du ser längden har stor betydelse. Ja, den har ju...